Shit. Vilka är det här? Ja, det är jag och Justin. Nej, på riktigt. Gud vad söta ni var. Ja, jag vet. Speciellt jag. Kan du inte sätta på lite musik? Absolut. Vad vill du höra? Typ Justin. Vad? Är du allvarlig? Ja, han är bra. Och då är du 5 år, eller? Sluta. Nej, men bestämde du då? Ja. Så. Alltså, kan du inte fatta det? Vadå? Ja, men att du är här. Jag trodde typ att jag var körd. Ja, du var också. Nästan. Sluta. Så är vi, eller liksom, är det du och jag nu? Alltså, jag har aldrig haft avrätt. Och inte jag heller. Va? Eller alltså, jag trodde liksom att du hade... Vadå? Legat runt? Nej, alltså inte så, men att du hade ändå... Alltså, man har haft chansen några gånger. Men... ingen är som du. Ska vi? Vill du?